Hey, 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 you're beautiful. Hey. Oh, he loves you. Oh. Oops. Måste jag säga ifrån så gör jag det på vargarna så. Ju mindre de är, desto mer kontakt. Jag har det förstått att valpar får göra vad de vill. Man har ögonkontakt, man stämmer ögonen i varandra och inte funkar. Eller inte bra. Fungerar inte det, i värsta fall så gör jag som vargarna. Jag tar dem över näsan så här. Alltså de biter varandra över näsligen och det jag kan göra är att ta dem över näsan och se med killet ibland. För det är så de gör på varandra och det är ett bita. Och då är det också viktigt att jag tänker mig att de får chans på att säga till åt. För att annars blir det lite flytt. They love you. Yeah. Om jag säger till någon så får inte den bli stressad för mig. Och då kanske han eller hon tror att jag går och tjurar det här. Då kan det bli lite fattig stämning. De är faktiskt väldigt, väldigt känsliga. It's funny. I love them. Yeah. They love you too. It's not normal. They just love you. It doesn't happen every day, Hayden. It's very special. Alltså om någon har hårt. Det var lite skoj.